Pappen, ja. Ta kort där borta. Yeah, yeah. Vem är det? Va? Svara. Nej. Jo, men svara. Svara inte. Varför? Va? Nej. Fy fan. Ja. Jeblu. Det är Marco. Är det Marco? Ja, ja, hallå. Det känns urlan. Ja, nej, jag är jävligt rökig så här borta alltså. Nej, jag är allmänt jävla bortskött alltså, jag vet inte. Nej. Ja, det är bra skit, ja. Nej, vi är ni här snart än? Nej, ni är inte här inte. Nej. Ja, lugn. Ja, men vi är för fan, ja. Vi är här, ja. Vi sitter ju här. Vi är här borta, hör du? Ja. Du, ditt jävla luder, vi är här borta. Alltså... Det här är flask alltså. Okej, det är bra, skitbra. Ja, hej, Mischa. Hej, Marco var det. Sluta, håll inte på filmen. Nej. Ja. Ja, och sen då? Sluta för fan, filma inte, nej, bio. Det där är bio. Vet ni vad, du, jag måste alltså, ja. Hä? Nej, du får. Säg vad jag skulle säga. Nej, jag måste stå och fjöl. Men nu hörru, min vän, ja. Gå dit. Ja, nej, men du på riktigt. Ja, nej, men gingan på riktigt. Gingan. Ja. Gå dit. Ja, ja. Okay.